Välkomna till Virkesstudion. Jag heter Per Hedberg. Vi har pratat mycket om det här med skog och köpa skog i Baltikum. Och det är många storbolag som har köpt skog i Baltikum. Jag har fått mycket frågor om det in till Virkesstudion också. Så att idag har vi bjudit in Carl Åhlén. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad gör du för någonting? Jag är vd för Skogsfond Baltikum. Och vad är nu Skogsfond Baltikum för någonting? Det är en skogsfond som är ett investmentbolag noterat på NGM, Nordic Growth Market. Ja. Och vi investerar i skogsfastigheter i Baltikum där det är mycket lägre priser än hemma i Sverige på samma breddgrad och utvecklar skogen och sen kommer till slut bygga en stor portfölj som vi sen kommer sälja. Och hur ser investeringscaset ut för att köpa skog i Baltikum? För med det vi såg i LRFs rapport var kanske skogspriser när man köper fastigheter någonstans 700-800 kronor per kubik. Vad köper ni för i Baltikum? Om man kan säga så här, det beror på hur många hektar man förvärvar på ett sjok. Om man köper en skogsfastighet, då är det typiskt sett lägre pris per kubikmeter. Ja. Än om man gör som vi har gjort tidigare, bygger ihop en portfölj och säljer till dåvarande Bergvik 2008 eller SCA 2019. Det finns ett portfölj som jag jobbat med tidigare som jag har sålt. Och då är priset kanske inte 200, snarare upp på 300 kronor per kubikmeter. Ja. Så ju mer man kan förbereda en portfölj, ett samlat innehav för en större industriell aktör, ju mer det är värt per kubik. Men det är en väldig skillnad så att säga. Om man jämför södra Sverige 700-800 per kubik och era 200-300 per kubik. Och samtidigt skiljer det väl inte så mycket i boniteten, åtminstone inte sämre i Baltikum än vad det är i Sverige. Man får akta sig och kolla noga på alla skogsfastigheter man köper innan man köper dem. Så vi har inventeringsutbildade personer som åker runt och kollar på varenda skogsfastighet innan vi lägger bud. Ja. Och de vi vinner bud på, ofta så är det ju då att det är bättre än papperna eller att det är också kriterier som ska vara uppfyllda till exempel. Och att det ska vara rimligt torra marker så genomsnittstillväxten är god. Ja. Och då är det i princip fotosyntesens potential som spelar roll. Hur långt söderut är det? Hur mycket soltimmar får man? Exakt. Och då har man ju då ganska mycket mer tillväxt för pengarna. Och givet att det är lite mindre kubikmeter generellt sett, lite hårt huggna skogar jämfört med Sverige. Ja. Så någonstans 100-110 kubikmeter per hektar brukar vi kolla på. Och då får man ju upp till 5 gånger mer yta jämfört med södra Sverige när man förvärvar skog för till exempel 20 000 per hektar. Ja. Och det ger ju en tillväxtpotential som är 5 gånger större för samma peng. Och då kan man ju räkna på det och tänka, hur tänker de här stora skogsköpande eller portföljköpande aktörerna, IKEA, Södra, SCA och så vidare, och andra som kommer komma in med stora pengar. Ja, men de vill ju ha en tillväxtpotential på lång sikt. Och det är ju det som vi letar upp och köper och lägger vantarna på sådana här enskilda fastigheter och mindre paket. Tuggar i oss steg för steg och bygger upp en portfölj. Och vad är det som gör era team så bra på att köpa skog i just Baltikum? Vad har ni för erfarenhet av att göra de här sakerna? Våra mannar, de har varit där och jobbat, dels födda i Lettland till exempel, och jobbat där med 25-15 år med att köpa skog. Dels för två stycken Harvard-fonder från 2001 till 2008 och sen 2009 till 2017. Respektive en annat stort bolag fram till 2019 då. Ja. Så de människorna jobbar med oss och de har jobbat med det här flera tusen förvärv. De vet vad man gör, de har kontakterna framförallt. Det är det som är liksom nyckeln till framgång. Att hitta de här objekten som säljs ut direkt från lokala ägare, bönder eller lantortsbor runt om i Baltikum. Ja. Som har en fastighet på 15 hektar till exempel. Ja. Som de säljer. Ja, men ibland så, det kan vara 15 kubik eller 15 euro per kubikmeter till exempel. Ja. Om man köper en. Och det jag tycker är så roligt med det här är att om man kollar den här Swedbank skogsbarometer som de släpper varje år så vill ju väldigt många skogsägare i Sverige vill äga mera skog. Men det här är ett sätt att köpa skog utan att gå in och köpa en hel fastighet. Och ändå då kunna ta del av den värdeökning som vi tror oss ha i Baltikum framöver. Så det är ett väldigt elegant koncept som jag tycker är väldigt kul. Ja, tror man på skog då finns det möjligheter att förvärva prisvärd skog och sen vara med på en resa under 8 år här då. Vad ska man då göra för att bli delägare i Skogsfond Baltikum? Hur gör jag rent praktiskt? Det finns två sätt. Det enklaste sättet och det snabbaste sättet är att gå in på börsplats NGM Nordic AIF och kolla efter Skog A, som är alltså Skogsfond Baltikums A-aktie som är noterad och börshandlad. Så jag går in och lägger in en köporder där och hittar en aktie eller 1000 kronor styck ungefär.
kostar de. Och sen så kan man ju då vänta in när vi har förvärvat lite mer fastighet som vi kan pressmeddela om en tid. Ja. Då kommer vi också ta beslut på att genomföra en ny emission och ta in mer pengar och bygga det här bolaget steg för steg och bygga på portföljen större och större. För ni har precis börjat köpa fastigheter i Baltikum också. Ja, exakt, vi drog in våra första pengar i somras. Ja. Och sen så bildar vi alla bolag, alla avtal, alla fullmakter och så vidare med de människorna som är kopplade till våra team. Och sen har vi börjat köpa nu då. Så köper vi steg för steg. Och det tar lite tid i början, men nu är vi igång och vi gör det samma resa som tidigare. Vi kommer bygga in ännu mer systematik. Ser ni att ni kan köpa på samma värden som ni trodde? Eller ni kan, alltså samma pengar som ni trodde att ni kunde köpa för? Kan ni också göra det i verkligheten? Ja, absolut. Ja. Så är det. Alltså, om man beter sig rätt på marknaden så kan man hitta de här med rätt människor och plats. Ja, okay. Steg för steg affärerna. Ja. Men det är ju inte något enkelt. Det är ju inte så att det finns portföljer som har 300 hektar som kostar 18 euro per kubik. Då kostar det lite mer. Men ni har ju liksom möjligheten att köpa mindre fastigheter och slå ihop och använda er av synergierna i och med att ni är en fond och agerar på det sättet också. Precis. Så det vi gör, det är ju två saker som fond egentligen. Och det är ju ett aktiebolag i sig, men vi gör ju gemensamt ägande möjligt där borta. Ja. Och vi låter ju många människor gå samman för att köpa skog tillsammans. Gemensamt ägd skog. Ja, precis. Ja, men jätteintressant, Carl. Och är det så att du också vill vara med och investera i skog i Baltikum och äga mer skog i Baltikum, då är Skogsfond Sverige ett bra alternativ, tycker vi. Har du någonting annat som du vill tillägga kring skogen i Baltikum? Vad tror du om utvecklingen där borta rent generellt? Alltså jag har svårt att se att Lettland som land ska utvecklas långsammare än Sverige. Och att skogsindustrin där kommer ta mindre kliv jämfört med Sverige. Ja. Jag tror ju verkligen att det här är en region som kommer blomma upp. Både liksom ekonomiskt och också värdet på skogen. Ja. För det är ju fina marker som vi kan samla på oss till de här priserna 200-300 euro. Ja. För jättefin tillväxt. Ja. Och vad händer då? Så här, jo, men jag tror att det finns god möjlighet till fin värdeutveckling och till relativt låg risk. Ja. För det är också en viktig sak tycker jag när man pratar om skog. Ja. Granbarkborrar, blandskog, Baltikum. Ja. Det begränsar risken. Jag har inte varit ett enda bestånd där borta som har skadangrepp från granbarkborre. Ja. Också brandrisken är ju inte helt irrelevant. Nej, framöver. Det kan ju bli ännu värre, varmare och så vidare. Och då så är även där blandskogen en bra faktor. Ja. Som blir med brandväggar och så. Ja. Plus att vi har en riskspridning i form av fastigheterna som är i en portfölj på många ställen. När man köper in sig i Skogsfond Baltikum, då får man ju en aktie i en andel i bolaget. Ja. Och då är det ju hela riskspridningen får man ju på en gång då. Ja. Men om man som enskild skogsägare köper en mark för 100 000 på ett ställe, 10 hektar eller vad det kan kosta. Då har man ju risken att det börjar brinna just där. Ja. Och då kan det vara, då är man rökt. Absolut. Men i Skogsfond Baltikum så kommer det vara flera hundra skogsfastigheter tidsnivå. Exakt. Det är ett väldigt elegant sätt att fördela risken också samtidigt att kunna äga mer skog och ta del av den värdeökningen. Precis. Och så, ja. Bra. Och med det så tackar vi så mycket för att du tog dig tid att komma hit, Carl. Har du frågor eller funderingar och ämnen som du tycker att vi borde fördjupa oss i mer i Virkesstudion, då skriver du till oss på virkesstudion@virkesborsen.se. Tack så mycket för idag. Tack, Carl. Tackar.